känslan är att vinna. Skulle man få höra namnet Friends, liksom, vinna då? Skulle man nog sätta klackarna i taket kanske? De ska vara med i Stavarösen. Har du sett det? Nej. Vad jätteroligt. Jaha. Vilken fin bild på den då. Vad står det på den? Vad är det för handlar de om? Ja, det är om de ska vara med i Stavarösen där. Och så tänk om det slog för dem. Vad jätteroligt det skulle vara. Jo, vi följer ju varenda avsnitt och allting. Så ser vi ju på det. För det, det är ju så roligt att se. Ja, både honom och alla de andra också. Så det är ju... Det är verkligen roligt. Och visst, det är intressant. Ja. Det är intressantaste som har hänt. Jo, det är visst. Sen tror jag och länge. Ja. Det är klart att den är stolt. För inte kunde jag tro att någon av mina barnbarn skulle komma så långt. Ja, när Tony kommer hem då när han varit ute och spelat så det första han säger att jag ska bli gott att lägga sig nu. Så att då sover han ju. Han får ju sova så länge han vill. Det är ju ingen som styr honom så. Ska du inte gå ner och väcka Tony nu? Jag ska gå ner och väcka honom nu. Tony! Tony? Tony? Ska du vakna nu? Du, nu får du vakna här ska du få se. Du kan ju inte sova hur länge som helst. Här ska du få se vad fint väder det är ute. Jättefint väder. Så får du vakna, så får du komma upp och så får du... När jag var liten så bodde jag mycket hos min farmor och farfar. Och när jag fick det här Friends-jobbet då, så tyckte jag att jag kommer inte vara hemma så mycket. Så jag flyttade dit igen nämligen. Jag tror farmor och farfar blir glada över det. Hej, hej. Alltså, nu har du vaknat. Ja. Jaha, då får du väl ha lite mat att äta då. Han är väldigt redig att spela Tony. Farsan spelar ju fiol och jag har ett bröder som har varit med i orkester och spelat. Och en lillebrorsa som spelar dragspel och han spelar han lika bra som Kalle Julabo på enradigt. Jag sjungde mycket förr också och sjungde väldigt bra förr gjorde jag. Men så gapade jag för mycket när jag sjungde när jag gick och valla kora då när jag var i det där målbröttet. Så jag fördärvade rösten på det. Men jag har ju det musikaliska anlagnet, det har jag i rösten egentligen. Så att anlagarna finns alltid släkta. Det är... Hejsan, vad ska du gå åt? Jag ska gå till ett annet och kolla klippet här. Oj, oj, ja. Ja, ja. Ja, jag brukar gå ner till min dotter Annette. Brukar vi visa varandra då för vi ska få med så mycket som möjligt ute i tidningarna som finns då på Tony. Vi tycker ju det är jätteroligt. Jag har en stor hög hemma med tidningar som jag ska hålla på och klippa ur. Men jag har fått beker för de är så stora. Ja, jag har gjort det också. Ja, man får göra så. Och det är den bilden på Tony som de tog hemma där. Tony, han har ju så mycket att ge. Han kan så mycket och är så duktig på det han gör. Och sjunger så himla fint så det vore sorgligt om inte andra skulle få njuta av det, det är säkert. Det tycker man ju själv. Jag ryser när jag hör honom, fast jag känner han så väl. Så det är som han säger, att han har ett budskap och det är precis så som det är. Det var det första det. Och innan precis när de skulle börja. Ja, just det. Och då har hänt en del sen dess. Ja, och kära vänner.
Hej Steve, det var Bert. Jag tycker att vi kör igång det här projektet. Vi fixar så att vi kan ta bilder på dig. Vi ser till att vi gör en riktig inspelning nu. Och sen kommer jag också prata med Date. Får se om de kan hjälpa till med kompet. Och eventuellt om du gör någon signering eller turné så kan du få spela, kan de ju spela tillsammans med dig. Men jag vet inte riktigt vad de kommer att säga än. Så att jag kommer att få besked under dagen här. Men i vilket fall som helst så kör vi igång hela projektet. Och jag tror faktiskt på det här. Det här ska bli kul. Är ni klara? Yes. Men det ser han ju så jävla snäll ut. Har ingen när han ser lite tuff ut. Vill han elak? Ja, lite sådär så folk retar sig på honom. Alltså, de ska reta sig på honom. Det är absolut. Det som är syftet. Det är hela grejen. Ja, okej. Ja, det där är bra. Den är bra. Det funkar. Mer ska vi inte lägga ner på Steve. Nej, det är inte totalt onödigt. Det blir för dyrt. Nej, det blir bra. Steve är definitivt en sexmagnet, det tror jag. Han kan nog gå hem och svälja på mig. Ja, jag vet det, alltså, för jag har ju fått så mycket ut att de frågar efter Steve och så vidare. Får vi se om han är bra sångare också? Exakt. Och det ska vi ta. Nu ska vi spela in skivan här. Bra, Håkan. Tack. Udden när de lägger stämmorna på min låt. Det känns märkligt när de lägger ihop det. Mitt mål och min dröm just nu är att få sälja guld. Det hade betytt så oerhört mycket för mig. Alltså det skulle liksom, ja, det hade varit skitkul. Jag skulle nog bli en mycket, mycket gladare människa, tror jag. Då är det jätteroligt. Men jag tänker inte förändra mig i person, det tror jag inte. Det är som i texten på min hit, att I don't need a mansion, a simple house will do. Det stämmer väldigt bra på mig. Ja, om jag säger guld på Steve. Ja, gör vi det då är det fantastiskt, jag måste säga. Det är en jättebra låt, alltså, mycket starkare. Det är en, hade den varit med i Melodifestivalen så hade den ju tillhört de som hade kunnat konkurrera om segern till dem. Vi tar en tagning till och så ännu mer inlevelse och uttryck, får vi se. Ja, hans möjligheter som artist beror ju helt och hållet på hur han klarar att sjunga live. Det kan inte jag bedöma idag, för det har inte jag hört. Men visst kan man göra en annan hitsingel. Jag har ju till exempel lyckats på skivlistorna. Jag sålde mycket skiv, jag sålde guld till och med. Hoppa hulle hulle hoppa hulle. Det var en stor hit. Och jag kunde inte sjunga, men det är, man, vi trasslade ihop det ganska bra i studion. Alltså. Så det blir något sån här. Kan det där, Stefan, du som är allmusikalisk tungflöjt? Vem är du, vem är jag? Kan vi få kontakt nu genom kärlek och telepati? Om vi bara lär oss det där, jag har slängt den vägen. Låt mig få veta, vem vill du vara? Kan du förklara det för mig? Vi ska till Sälen, här, jag drar från stan och grälen. Dags att rensa själen så jag sticker till Sälen. Platsen som uppfyller min idiot. Kan du köra snabbt nu så kommer upp till Johan någon gång? Det tar ju 100 år. Jag kör så snabbt jag får. Längtar du så? Ja, nu gör jag det.
ska bli jätteroligt att åka till Sälen och träffa Johan. Och det är faktiskt himla roligt att resten av bandet är med också så att de får se honom spela. Och det, jag menar, Johan har till exempel inte träffat Marco. Men de andra har han ju träffat. Men det är ju som för alla som har förhållanden. Det är ju kul om de är med. Ja, vi bryter där helt enkelt. Kallt. Jag har tråkigt nu. Nu vill jag vara framme. Ja, du saknar din pojkvän. Ja, jag gör faktiskt det. Man kollar in. Jag har ett förslag igen, Helge. Du har ett förslag. Ikväll så har de på höger en tävling som heter Popstars 2000. Då kan du spela bas. Ja! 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 Så blir jag nervös. Helge, det är inget att vara nervös för. Det ska vara mycket spelfel när det är rock and roll. Nu är vi framme! Hoppa, hoppa! Kan du hacka på dig? Lina! Hoppa, hoppa nu! Ibland så faller det sig så att jag och Johan inte ses på 3 veckor, en månad. Därför att när han jobbar så är jag ledig och tvärtom. Så det är så att det är ju... Man får se till att göra något bra av tiden som man har när man träffas. För han håller ju själv på med musik. Så han vet ju vad det handlar om. Jag blir så glad alltid när Johan är med. Jag blir glad att se honom på något sätt. Det känns bara som att man blir hel igen eller så när man träffar honom. Det känns skönt. Det finns liksom ingen i hela världen som man hellre tillbringar tid med. Och då är det inte konstigt om man mår så där superbra. Men ta hit Thomas nu. Om det är politiskt korrekta ska jag hålla inte. Det blir nog okorrekt. Ska man behöva lyfta hit eller? Men slå på den här. Bing! Hallå, Robert. Ursäkta. Jameson. Kan vi få in fler öl? Varsin. Tackar. On the house. Jag tycker alltså, det har blivit lite som hela bandet. När vi är ute så kräver vi kanske mer än vad vi har gjort innan. Det är mycket så skriker efter servitriserna och tycker att vi ska ha gratis öl och sånt här. Tackar. Det är bara att ställa för mig. Tack så mycket. På något sätt så har Stefan börjat utnyttja sitt kändisskap lite. Han liksom viftar bort människor som inte är intressanta. Har jag sett ett par gånger, han är så riktigt, riktigt nästan otrevlig mot vissa folk. Det går bort egentligen. Det går bort att vara någon sån som svävar iväg och sitter upp och knäpper med fingrarna. Så. Vi får hoppas att det var en engångsföreteelse. Shame on us. Vad säger vi? Ska vi inte dra en skål för Helge då? Jo, det tycker jag. Skål för Helge, vår inhoppande basist. Eminenta. Eminenta, turnéledare. Istället för Roland. Skål på er, Helge. Ska jag vara med? Det är jättekul att du är här. Mycket trevligt. Skål på er. Skål, skål, skål. Skål. Skål på Helge. Tack så mycket. Vad går det här? Så, du bara, så går det bara neråt. Det börjar så här. Nej, det börjar i sismål, ja. Sismål. Dubbelt snabbt i versen. Så kommer fismål. Jag ska spela referens ikväll. Att jag är lite nervös, det är jag. Jag har aldrig spelat låten. Jag har inte repat eller någonting här. Jag vet ju, jag har ju hört låten så här, va, men... Men det går nog bra. Jag tror det. Är ni beredda? Ja! Jag frågar, är ni beredda? Ja! Största möjliga tystnad. På scen ikväll!
Bara ser glad ut så kommer det en massa tjejer, men det är väldigt kul och det är inspirerande, man tänker så, för att de har ju lyckats lite i alla fall. Man behöver ju inte ragga, det finns ju liksom, finns ju tjejer redan då. De är ju lite små patetiska när de är ute och raggar, men det är ju alla killar, de är ju löjliga, de är så stöddiga för att de liksom är med i Friends och så. De ser lite patetiska ut. Jag tycker det är roligt att de försöker. Men det verkar som det blir ju aldrig någonting. Det går ju aldrig hem. Det är liksom jäkla massa snack och ingen hockey överhuvudtaget. Nej, inte det! Ja, hej då! Skål då! Hej då! Vi ses! Ja, det är Marianne också. Jag tror nog att tjejerna tycker att det är mycket snack och lite hockey. Liksom. Grejen är att de har aldrig fått reda på någonting ändå om det hade varit så. Nina Inhammar vet ingenting. Det är min enda kommentar. Sug på den. Ja, men visst. Om man är ute efter att ragga så är det fruktansvärt jobbigt att ha ett filmteam med sig. Vilket gör det väldigt svårt överhuvudtaget att prata med människor. Och inte fulla killar som gärna vill vara med. Så jag heter Håkan, jag bor här. Så. Men det är inte riktigt de som man kanske vill ha en konversation med heller. Men det händer att man får sådana här förslag att vad gör du ikväll? Men du kan sova hos mig sen. Det kommer ju, kanske man får var tredje spelning i alla fall. Den som vill ha social närvaro med motsatta könet, så skulle jag vilja uttrycka istället. Det är väl, jag tycker Tony är väldigt bra på det. Han går rakt på sak och pratar. Men han gör ju aldrig någonting, vet du. Han kommer aldrig till skott. Nu måste jag ju fixa detta själv. Hade jag varit singel och varit där de är nu, om man säger så, då hade jag också levt livet. Det ska inte jag sticka under stol med, för jag är då ingen ängel med gloria på huvudet, den saken är säker. Jag lovar att jag hade varit exakt likadan. Snälla kommentarer så där bara. Om jag hade två tjejer på mig när jag var vanlig Christian Hermansson,
Och nu när jag är Friends Christian Hermansson så har han 10 tjejer på mig. Man kan ju utnyttja situationen, så kan man säga. Man får ju en fribiljett liksom. Så sa jag att här, någon har tagit en tugga i min barkis. Vem har gjort det? Och så körde vi samma repliker. Är det inte det som är grejen med att vara pop- och rockstjärna? Att när man är kändis då ska man få alla tjejer och så. Det är väl lite den grejen som man har drömt om. När man är yngre liksom. Tjänar massor med pengar och alla tycker om en och sådär. Ja. Det får inte gå sakta. Nej. Det ska gå fort. Är du med? Okay, jag är med. Typ som jag säger såhär. Vad är det här för öl? Du skulle säga Tuborg, säger du fort. Ja. Okej? Okay? Nu kör vi. Ja. Det här är jävligt skoj. Mm. Vad är det för färg på gräset? Grönt. Vad är det för färg på snön? Vitt. Vad dricker kon? Mjölk. Nej, han dricker vatten. Du åkte dit på den. Jag gjorde det. Det märks ju tydligt att Stefan, Tone och Christian gillar den uppmärksamheten av floran av tjejer som kommer fram till dem och sådär. Det är inget fel på det. Jag hoppas bara att de träffar sådana tjejer som gillar sex också, att de inte vill kräva mer av killarna liksom. Det skulle vara jävligt jobbigt.